miljonär! Bingolotto presenteras av Volvo. Och Hästens. Oj, oj, oj. Mina damer och herrar, välkomna till Bingolotto, Sveriges största sällskapsspel. Först ut på scen, en av världens största soulsångare, Michael Bolton. Sedan fyller vi på med dagens mest kända namnsdagsbarn, Thor Leifs. Aldrig har vi sett en större bingo-jackpot. Ikväll ska hela 10,5 miljoner extra ut på bingo. Och se på pumpen, nu är den uppe i 275 000 kronor. Än mer blir det förhoppningsvis till våra superchansvinnare ikväll. Och så den omåttligt populära, omättligt duttande och omättligt charmige Lasse Kronér! Tackar! Hej! Tack så mycket. Hej, hjärtligt välkomna ska ni vara till ännu en kväll tillsammans med Sveriges största spelprogram, Sveriges största nöjesspel faktiskt. Välkomna säger vi också till Per Hovensjö, Sebastian Hankers, Mikko Ressler och vår kapellmästare Janne Serk, husbandet är här. Välkomna. Tackar. Tack. Allt gott? Absolut. Bra vecka? Ja, jag har faktiskt legat sjuk hela veckan, men nu börjar det bli bättre. Vad har du varit med då? Ja, influensa. Du har haft den tröcken? Ja. Hur många dagar? För många dagar. Okej, för många dagar kan man säga. Gott att ha den på benen i alla fall. Ja. Vi ska spela jackpot idag, det är jackpotvecka och den drog ju iväg fullständigt förra gången. Den gick upp i 10,5 miljoner kronor, vilket kommer betyda att det är 90 000 extra som kommer att vinna på silverbrickan när vi lite senare spelar det. Bankvalvet, våran bankvalvsvinnare har vi inte hittat tyvärr. Och därför tänkte vi försöka hitta honom eller henne nu. Den lotten är såld av Matfors IF i alla fall. Och serienumret är 969 och lottnumret är 48 272. Om du nu sitter med en lott från förra veckan som heter exakt så ringer du 031 25 00 20 så hittar vi dig förhoppningsvis. Annars får vi spela den över telefon med någon annan för någon ska spela den. Vi börjar för god musik och det gör vi även idag. Ni ska få träffa en av världens största artister som finns här hos oss live. Ni ska föra en låt som ni har hört massa gånger och som ni tycker väldigt mycket om naturligtvis. En av världens bästa röster. Välkomna till oss för första gången, Michael Bolton. Sleep in the rain.
Thank you. Stora applåder naturligtvis. Michael kommer tillbaka till oss lite senare. Jag ska även prata lite med honom lite senare. Det ska bli kul. Färgchansen, ska det bli kul? För någon ska det bli det. De här färgerna har vi att välja mellan. Blå och gul blir det då. Ni som har blå och gul, längst ner på era färgfemmans skraplott, ring 018 593 93 och på så sätt komma in lite senare och ta en lucka i färgfemman. Färgfemmans skraplott, ja, det får ni nu. De två sista siffrorna. Två sista siffrorna blir 22. 22, ni som har det längst till slutet av era lottnummer, ni går och hämtar två stycken färgfemmans skraplott. Just det, det bara blir dags för det. Bronsbingot blir det dags för. Ni sätter er i ordningsställning, gör er redo. Lägg fram alla brickorna och sånt där nu. Nu är det guldstund. Bronsbingo, detta vinner ni på, av oss. Okej, okay, det är något som har hänt med någon dator, säger Janne. Vi får inte se vad ni vinner. Ni får läsa på istället. Ni vet vad ni vinner nu. Vi får bara spela direkt istället. Vi går och spelar bingo. Jag sticker iväg hit bort, där jag brukar sitta och läsa. Så kör vi igång första numret istället. Bronsbingot startar med Niklas 30, 3-0. Fortsätter med Ivar 17, 1-7. Ivar 18, 1-8. Gustav 36, 3-6. Gustav 32, 3-2. Olof 47, 4-7. Ivar 11, 1-1. Olof 41, 4-1. Bertil 8, en enkel 8. Och samtidigt ser ni kvällens kontrollant Ingmar Fredahl. Välkommen. Gustav 37, 3-7. Gustav 33, 3-3.
Gustav 34, 3, 4. Ivar 20, 2, 0. Olof 49, 4, 9. Niklas 29, 2, 9. Olof 44, 4, 4. Bertil 6, en enkel sexa. Olof 48, 4, 8. Ivar 12, 1, 2. Massa folk här inne i studion har fått bingo. Och tack säger vi till husbandet Hill Street Blues. Om inte jag hörde fel, Janne, stämmer va? Så är det. Många av er fick nu bingo på bronsbingot. Vissa fick inte. Ni får fler chanser framförallt idag. Där det är 90 000 extra som ska vinna av oss. Några ska komma hit nästa vecka och hälsa på. Den första som ska komma in och få sätta sig i soffan heter Lennart Gustafsson och kommer från Kristinehamn. Välkommen hit nästa vecka, Lennart. Då ses vi. Så tar vi en nere som då vinner tunan vinsten som har en symbol i en av lådorna och du kommer ifrån Bergkvara. Heter det? Bergkvara. Vi ser vem det blir lite senare. Nu hälsar vi välkommen till vår första lådgäst för ikväll, Åsa Engström från Trollhättan. Hej Åsa! En fanclub. Vilken låda blir det nu Åsa då? Först på banan, vilken ska Elva. Det bli? 11? Ja. Övertygad om den? Ja. Bra, då tar vi den. När jag läste dina papper stod det så här, har sommarstuga och husvagn. Ja. Hur hinner du med båda? Ja, men det är helgerna. Men om man har sommarstuga, alltså drar man då iväg från sommarstugan ut med husvagnen? Eller är det bara... Om man sommarstugan, det är bara att ta 20 minuter att åka dit, så det är bara... Okej, okay, det är nästan hemma liksom. Ja. Det är lillhemma. Ja. Och så när det är husvagnen så är det längre resa. Ja. Har du varit utomlands och sådär med det? Aldrig? Bara Sverige? Ja. Vad är bäst i Sverige att vara med husvagn? Öland. Ja. Självklart. Har ni varit på många ställen varje sommar? Nej, vi brukar hålla oss helt och samma. Okej. Okay. Så ni har varit på Öland? Ni känner alla sådär? Typ. Det är så? Du, nu måste jag fråga ärligt. Bygger ni upp sådär med en liten staket och blomsterlådor eller skit? Nej. Lite? Ja, okej. Okay. Ja, det är bra. Du, här kommer Elva. Handla hemma ska du göra. Ska få handla hemifrån. Du ska förnya din och familjens garderob. Du väljer fritt i vårens jubileumskatalog till ett värde av 5 000 kronor. Du kan handla via nätet eller via postorder normalt då. Dessutom resa utan husvagn. Okay. Men det blir till Barcelona för två personer. En underbar stad. Tackar. Kan du shoppa ordentligt? Värde på den resan 10 000. Gratulerar. Tackar. Det var även tunans symbolen på den. Och det betyder att våran herre som det var i Bergkvara, Helge Augustsson vinner exakt samma pris. Gratulerar till även dig, Helge. En bil! Det kommer här. En Volvo S40. Serie och lottnummer kan ni vinna den på. ...1068 är serien och 13802 är lottnumret. Och den bilen ska rulla upp i Sollefteå. Sollefteå är lottens håll. Grattis till dig naturligtvis och grattis till någon som har kommit fram. Hallå, vem har vi i telefonen? Ja, hallå. Hej. Kerstin heter jag. Hej Kerstin, var kommer du ifrån? Uppsala. Uppsala.
Och du vill också ha något kul av oss? Jajamän. Vad vill du ha då? Ja, 14 låter bra. 14 låter bra. Och i den ska finnas någon jättefin resa naturligtvis. Nej, färgfemma. Färgfemma? Ja. Och du vill inte ha någon resa? Nej. Du gillar inte resa? Jo, jag älskar att resa, men man kan väl välja lite. Exakt, och då är färgfemman bättre. Ja. Vem är det som pratar jämte dig? Ja, det var gubben. Vad sa han? Ja, han snackar så mycket. Tjötar. Ja. Har ni varit gifta länge? Du, vi är inte gifta, vi är förlovade. Okej, okay. Har ni varit förlovade länge? 3 år. Men är det inte så att man bara ska vara förlovad 1 år, sen måste man gifta sig? Nej. Nähä. Varför då? Ingen aning. Nej. Kerstin, ja. Vi kollar 14. Ja. Här kommer den. Färg och tapeter. Aj då. Är gubben tekniskt lagd? Ja, han är byggnadssnickare. Han är det? Jajamän. Du, det här kommer ju passa hans handsken då. Det gör det. Färg och tapeter till ett värde av 10 000 kronor. Ja. Och så sen kryper du upp jämt honom och säger att älskling, vi sticker till Grekland också. Wow! 2 personer värde 15 000. Jättekul! Grattis! Tack! Hej då! Hej. Hallå? Hallå? Hej, vem är du? Ulla Karlsson. Hej Ulla Karlsson. Var kommer du ifrån? Göteborg, Västra Frölunda. Göteborg. Och nära? Ja, nära. Du kan nästan öppna fönstret och ropa till oss. Ja, inte långt ifrån. Nej, exakt. Ulla, en låda har vi till dig. Ja, jag vilken... tar nummer 1. Nummer 1 har du. Har du vunnit något förut? Aldrig. Aldrig någonsin? Ja, ingenting nästan. Någon hundralapp. Någon hundralapp bara? Det slår vi nu, Ulla. Ja. Här kommer den. Mm. Sportartiklar. Är du sportig, Ulla? Nej, men jag har väl släktingar som är det, så det ska väl ordna sig. Bra, då är det många presenter till dem framöver nu. Ja, jättebra. Sportutrustning och sportmode för 10 000 kronor. Det låter bra. Vet du vad du ska få göra mer, Ulla? Du ska få åka till Göteborg. Nej. Vilken överraskning. Ja, det här. Du tar 3:an spårvagn här och så du ska se semifinalen i VM i hockey. Förhoppningsvis då 3 kronor och så ska du få äta supé och få Göteborgskortet. Det blir ju kanon för dig. Ja. Ja, äta kan jag ju, men resten får vi se hur det blir med. Ja, du får gå över Älvsborgsbron här ett par gånger, fram och tillbaka också. Ja, okej, okej. 2 personer värde 5 000 kronor. Men kunde du inte hitta på något bättre när jag äntligen kom fram? Kan få åka till Mundal också, det kan vi lägga till. Det kan vi, ja. Grattis, Ulla. Tack ska du ha. Hej då. Hej då. Idag har våran ordinarie miljonman Nisse tagit lite ledigt. Och vi har ingen miljonman idag. Så jag tänkte att jag skulle vara miljonmannen. Och då har vi satt ett företag som heter Bro Tornsjös mekaniska verkstad. De sitter just nu och äter middag. Jag tror ni ser dem. Där ser ni dem i bild. Där sitter Anders och Maria-Lisa Olsson. Och det är Maria-Lisa Olsson som kommer ifrån Görlanda. Zooma in lite där. Är det hon som sitter där? Är det hon i rött där? Där sitter hon. Hon är alltså kvällens miljonär och har inte en susning om detta. Företaget har gått igång lite och ska ha en liten fest har de sagt. Och det är de naturligtvis som är våra mullvårdar då. Det är bara chefen där som vet det. Maria-Lisa har ingen aning. Så vi ska titta till henne lite då och då. Ha en trevlig middag Maria-Lisa. 1 miljon rikare snart. Nej, det vet jag men inte du. Hallå, vem har vi med oss? Hej. Hej. Ingrid Martinsson. Hej Ingrid. Hej. Kommer du från Skåne? Ja, det gör jag. Närmare bestämt i? I Simrishamn. Simrishamn. Jag är i Gärsnäs hos min svärson som fyller år. Hur mycket fyller han? Han fyller 31. 31? Ja. Rena barnungen. Ja, precis. Ja. Du Ingrid. Ja. En låda passar ju bra då, en liten födelsedagspresent. Ja. Oh ja. Vad ska det bli? Ja, vad ska vi ta? Vi tar nummer 2. Nummer 2. Vad heter han? Jubilaren? Han heter Ulf Nilsson. Ulf Nilsson? Ja. Du hade ett riktigt gott brett skånskt ord där, eller ja. U. Ja, det har jag. Det ska man ha. Det ska man ha. Ja. Nu ska vi se vad du och Ulf vinner, Ingrid. Ja, tack. Här kommer den. Tack. Färgfemman! Ja! Perfekt! Födelsedag! Oj,
Ja du. Hur många är ni på festen? Ja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 är vi. 8 är vi. 8. Och nu kom grannarna in också. 42. Du, det här kan du. Vilken vill du börja med? Ja, jag börjar med nummer 2. Du kör den igen. Mm. Kollar vi. Ja du Ingrid. Vi börjar med en bil va? Åh, en Volvo härligt. S40. Härligt. Vi fortsätter med nummer 3. Det gör vi. Oj, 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 oj. Ja du. Ja då. Och bilen går bra? Jag är lycklig på det andra. En Volvo S40, det ska du vara Ingrid. Det är en jättefin vinst. Det är jag också. Och någon kommer vara väldigt glad på dig lite senare ikväll. Så häng nu kvar och titta även som får det här. Gratulerar Ingrid. Tack, hälsa Ulf. Tack. Hej, hej. Hej då. Hej. Oj, oj, oj. Jag kommer inte ihåg om vi har haft det så någon gång att vi har sett den på det sättet så tidigt. Men det får vi snart se. Vem har vi med oss nu? Anders. Hej Anders. Kommer du från? Malung. Falun? Malung. Malung? Ja. Vi dalar dig med. Välkommen. Tack. Då ska vi se Anders. Vi har en låda till dig ser du. Ja, nummer 7. Nummer 7 vill du ha. Ska du naturligtvis få mig. Den tar vi direkt Anders va? Ja. Här kommer den. Choklad. Det är jättebra. Det passar bra va? Ja. 100 marsipanbröd i 6 olika smaker. Och så tandborstar och grejer medföljer Anders. Hur gammal är du? 15. 15. Dessutom, det här är ju perfekt. Har du lillebror och lillasyster? Ja. Det har du. Det här är riktigt bra. En resa med flyg eller bil, färja, för 4 personer till ett land som är gjort av Lego. Boende, hotell 2 nätter, middagar, entré till parken under 3 dagar. Alltså du kommer ju vara hela familjens lilla älskling på grund av detta nu. Du har fixat världens skönaste semester till er. Ja. Har det så roligt Anders? Ja, tack. Hej då. Hej då. Hej. Vi har fortfarande inte hittat våran bankvalvsvinnare från förra veckan så vi får försöka dra någon av er. Det är ju lite trevligare. Janne Seer, kan inte du dra slutsiffra? Absolut. Vi får fram en... En eller? En 6a. Dra en till. Snåla inte nu, kom igen. Då drar vi den. En 8. Ta en till Janne, du är i stöten nu. En 9. 6, 8 eller 9. Ni har chans att ringa på bankvalvet. Förra gången vi gjorde så här så blev det 700 000 kronor i vinst. Till 2 stycken vinnare. 0718 232 32. Nu är jag jättestolt att kunna presentera här hos oss. Välkomna Michael Bolton. Hi Michael. Hi. Welcome to Sweden. Thanks very much. Thank you. So nice to have you here. It's good to be here. How much did I win? You win this. Ah, oh, it's very nice. Yeah. I've done it myself. If you would eat some before me, I'll be happy to join. I pass. Okay. Okay. You have a stunning career. It started when you were so early. You got your first record deal at 15 years old. 15 months. 15 months old. No. Yes, 15. I had a first record when I was 16. And they wrote me a letter that, you know, at the end of a year, you are now free to sign with whoever you'd like. Okay, so they... Dropped me. They dropped you, yes. Directly. And that was the beginning of many deals like that, okay. Many record deals like that. So it was a long time. I had my first record out when I was 16. Yeah. I had my first hit when I was 34, 18 years later. Okay, so that's a long way to go. I'm an 18-year overnight success. Yeah. It's true. How many records have you done? I think about 17. 17? 18, something like that. That's a lot of records. Yeah, yeah. Well, you know, fortunately we sold a little more than 18 records. Yeah. And that's why we're here. But you have a great career. It's like your voice is so special. You have one Thank of you. The most special voices. How do you train? Do you train your voice or... Brussels sprouts. I ate a lot of raw Brussels sprouts, and
I do. I do exercises. I was invited to sing with Pavarotti about 6 years ago, and I wanted to be prepared, and I started studying, and I think if I didn't do this work on my voice, I wouldn't be able to tour and do all the shows I do, you know, year after year. Mm. So I take it very seriously. Mm. I do about 15 or 20 minutes worth of warm-ups. Okay. You know, backstage. Okay. You know something I realized actually is very funny. Yeah. I realize this everywhere when I've toured through the years, and When a Man Loves a Woman was a very big hit for me. But I realized that no one really knows the words to When a Man Loves a Woman. So when you see people in the audience and, you know, out in the crowd, these thousands of people, and they go like this, When a Man Loves a Woman, and then all of a sudden they go, for the next, like, five lines. Yeah, and then they come back and, when a man, again. They know the first line. That's it. Always. It's very funny to look at. Just going to do a short translation. Yes. Michael berättar att han fick sitt första skivkontrakt när han var 15 år, gjorde sin första skiva när han var 16. Och 18 år senare så fick han sin första hit, så han har jobbat väldigt länge inom detta. Han har turnerat mycket. Han blev inbjuden till Pavarotti för 6 år sedan och får sjunga med honom. Och det var då han började att utveckla sin röst, eller i alla fall gå hos sångpedagog och annat och försöka lära sig att sjunga riktigt med stödet från magen och sånt där. Det tror jag nästan var allt i alla fall. So, did you understand anything? That's what I was trying to say. Yeah, exactly. You said it so much better. Yes. Exactly. You got a new record out. Yes, brand new record. It's very exciting. It's a new record company, and it's the same record company that has Britney Spears and NSYNC and Backstreet Boys and R. Kelly and Joe. And I am the veteran artist of the label, you might say. Yeah. Yeah. But it's very, very smart, very, very great company. Mm. The new single is Only a Woman Like You. That's the name of the album, Only a Woman Like You. We're going to hear it later. Absolutely. Mm. Absolutely. I have to eat some Brussels sprouts. you work a lot with charity too. Tell me about that. Well, when I started having hits, I started being invited to all these fundraisers. In America, we have these celebrity fundraisers all the time, all over the place. And I didn't understand why they were inviting me. And then I realized it was because they build entire shows around, you know, one celebrity or several celebrities. And they raise millions of dollars for cancer research and cystic fibrosis and juvenile diabetes, things like that. And the more success I had, the more I realized you can use your success as a type of currency to raise money and bring attention to causes. And I started doing it at home in Connecticut for women and children at risk, poverty and victims of domestic violence. So it's been 10 years now. It's a very, very, very cool thing. You're doing a great job. I've been reading about you. Thank you very much. All this week. Thank you. It's great to have you here. It's great an honor. Great to be here. Great band. Yeah? Yeah. I love them too. Yeah. Michael Bolton. Thanks for having me. So nice to have you. Thank you. Världsartisten Sarah Connor. Det bjuds på duett mellan Annie Grönvall och Nick Borgen. Melodifestivalfavoriten Mendes. Michael berättade också att han håller på mycket med insamlingar och annat. När han själv fick sån jättesuccé så ville han lägga pengar och tid på att hjälpa andra, vilket han nu också gör. Jag har läst på väldigt mycket om han har fått otroligt mycket priser och sånt här för sitt arbete för andra människor. Det här är en vrålskön kille som har varit här hela dagen. Vi har haft väldigt kul tillsammans. Nu ska vi in en annan vrålskön kille. Han heter Lars Trillkott. Hej Lars. Hej Lars själv. Hej. Trillkott är ett ganska ovanligt namn. Det kan man lugnt säga, ja. Är det taget? Nej, det är erhållet. Det är erhållet. Var kommer du ifrån? Hällefors. Hällefors? Ja. Välkommen. Tack. Och Lars, nu sitter du riktigt fint till, för nu ska vi gå in i bankvalvet, du och jag. Ja, jag sitter skönt. Ja. Titta nu på den här filmen, detta är vad du kan vinna. Ja, tack. Vinn 30, 50, 100 eller 250 000 kronor från en bank i Älmhult. Vad sägs om en helhetsupplevelse på spa i Sunne med behandlingar och aktiviteter specialkomponerat för dig? Eller en ny modell av Yamarin-båt med styrpulpet och en 60 hästars fyrtaktsmotor från Yamaha? Vinn e-mopedbilen Eke från Grekan, helt i aluminium med säkerhetschassi krocktestat för personbil. Till detta fordon behöver du varken körkort eller betala vägskatt.
Nu kan en plasma-tv från LG bli din 42-tums widescreen-tv som också kan användas som datorskärm. I ett av kassaskåpen döljer sig så en Volvo V40 Business. Lycka till! Ja, lycka till Lars. Tack så mycket. Naturligtvis. Ja. 1-12 var vi här inne. 11 stycken snälla, 1 stycken vråldum. Var vill du börja någonstans? Nummer 5. Nummer 5 tar vi och börjar. Då går jag upp och så öppnar jag den för dig. 50 000 kronor Lars på banken. Tack. Det betyder att du i detta nu då har 150 000 kronor, för utanför dörren väntar dig 100 000 också. Ja. 50 000. Du kan förlora den 50 000 igen, men du kan också ta på med mer. Mm. Hur vill du göra? Det fortsätter. Du fortsätter. Nummer 11. Nummer 11 går jag till. 30. Där var det stopp, men ja, du väljer själv en vinst. Jaså? Då har du ytterligare, du har alltså 50 000 kronor och 100 utanför dörren. Och så får du själv välja exakt vad du vill av de vinsterna som finns kvar. Ja, det är 250 000 det. Det var inte mycket att snacka om, va? Nej. Då ska jag fråga våran kontrollant Ingmar Fredholm, vilken låda ligger den i? Skåp nummer 9. Låda ska jag säga, det är ju kassaskåp. Det är bra. Ja, det är kassaskåp, ja. Kassaskåp nummer 9, där har vi 250 000 kronor på banken. Ja. Grattis Lars! Tack så mycket! Perfekt. Lars, det blir 400 000 kronor till dig. Ja, det duger. Det duger. Ja, grattis Lars, ha det bra. Tack så mycket. Hej då. Hej, hej. För mycket grejer hemma. Ni som då har stopp, välj själv. Eller 250 000 eller 50 000. Inte min dag idag. Ni får ringa in till oss naturligtvis på 0718 236 36 och vinna exakt samma sak som Lars Trillkott, jag måste säga det en gång till, gjorde. 400 000 kronor. Vem som ska få spela nästa vecka, det lottar vi ut direkt efter den lilla paus som kommer nu. Syns här. Välkomna tillbaks. Det är andra avdelningen, andra akten, och vi har någon som då har ringt på bankvalvet. Gudrun Lundström ifrån Piteå. Hej Gudrun. Hej. Nu vann du bra med pengar du. Ja. 400 000. Ja. Samma som Lars, nu får jag säga det igen, Trillkott. Men där så här att det är inte jag som har vunnit. Det är det inte. Vem är det då? Jag sitter här som barnvakt. Och? Det... Han heter Jonathan Söderström. Okej. Hur gammal är Jonathan då? 5 år. Du, det blir fint när de föräldrarna kommer hem ikväll. Ja, det kommer bli en chock. Det kommer att bli ganska stor chock. Ja. Du, kan inte du, Gudrun, snälla skicka ett litet kort och berätta hur det gick, vad som hände? Ja, det ska jag göra. Jättebra. Ja. Gratulerar. Tack för det. Hej då. Hej. Hej. Bankvalvet nästa vecka. Vem ska komma? Det är du som har serie- och lottnummer som ser ut så här. Och nu ser du till och kommer. Jag vet inte, var ensam där inne. 1046 är serienummer och 14 814 är lottnumret. Den är såld i Habo. Habo. Så är det. Våra nästa... Nej, just det, det är den nu. Bra, Janne. Nu ska vi nämligen lotta ut företagsjakten online. Och det blir Leif Johansson som kommer hit nästa vecka, som kommer ifrån Limmared. Och här kan ni gå in på nätet och anmäla er naturligtvis. Och någon som blir glad för det? Ingvar Byfelt, kommer du från Säffle? Ja. Välkommen till oss. Tack. Och då har du kommit fram till lådorna, vet du. Vilken ja, vill du ha? Jag vill ha nummer 9. Nummer 9. Byggnadssnickare? Ja. Snickare, gör lite egna möbler också, hörde jag. Ja, lite grann. Vad är det för något? Är det större grejer eller är det... Nej, det är bara lite eget bruk. Eget bruk, okej. Okay. Vad blir det då? Alltså lite bord och... Lite bord, ja. Ja. Bokhylla och... Är det snygga grejer? Ja, det kan inte jag avgöra. Ta i nu, kom igen. Du, här i ligger något snyggt. Vi kollar vad det är. Ja.
En blårutig säng. Den slapp du att bygga i alla fall. Här har du, ser du. Dubbelsäng, 180 gånger 200. Det finaste materialet och bomull, tagel, lin och ull och hela paketet. Gratulerar, så gott. Tack. Grattis. Vi tänkte spela en signaturmelodi i barnfrågan och ja, vi undrar kort och gott, vilket barnprogram är det frågan om? Tack killar! Tror ni då att det var en tv-programmet En räv bakom örat, så ringer ni 018 591 01. Tror ni att det var tv-programmet Myror i brallan, så ringer ni 02 på slutet. Och tror ni att det var Snigel på ögat, så ringer ni 591 03. Förra veckan så vann Sara Tabatabai och Nadja Chauch. Välkomna! Hej! Och ni vann tillsammans. Ni hade en låt som ni spelade på tillsammans, och detta tänkte jag på att det ska jag fixa så att ni inte gör nästa vecka. Så jag har fixat massa bingolotter till er till nästa vecka. Så får ni varsin sån liten påse, så har ni, nu har ni egna nästa vecka. Tack. Så jag har kollat in lite. När man är i eran ålder så där, då vill man ha något som alla liksom tycker är grymt fräckt att ha. Så kollade jag upp lite om ni ville ha det, och det såg jag att ni ville det. Och då hittade jag de absolut fräckaste som fanns. Jag ska gå och hämta dem. Se här. Det här är en sån här görfräck mobiltelefon som man kan liksom, man kan smsa, KMH, LMM, man kan göra allting med den. Så en sån vinner du. Tack. Med allting vad det innebär, det ligger allting i där. Så vinner du också. Tack. Gratulerar. Tack. Fräck, va? Ja. I guld. Och så ska ni få välja en låda också. Mamma får riva. Ja. Vilken låda ska det bli för er? Nummer 5. Nummer 5 tar ni. Då ska vi se vad som kommer här. Är ni med? Ja. Här kommer den. Mat! Får ni med den? Mat! Där vet ni att det kan då bli ett kundkort som laddas med 10, 20 eller 30 000 kronor. 1, 2 eller 3? 3. 3 säger tjejerna. Ja. Kollar vi trean. Och vad rätt du hade. 30 000 kronor i mat. Bra. Gratulerar. Upp till 16 har det då blivit dags för de här sex föreningarna, eller sammankomstgängen, har gått in på internet och anmält sig, och det blir IS Halmia, flickor 15 år, fotboll ifrån Halmstad, som vinner 50 000 kronor av oss. Det är bara att gratulera er. Och ni andra föreningarna kan naturligtvis också gå in på internet och fortfarande anmäla er. Det kan man göra inför varje säsong. Nu ska vi gå över till ett allvarligt ämne. I veckan som gick så drabbades idrottssverige av en stor tragedi. 5 medlemmar ur Umeå IKs damhandbollslag förolyckades i en trafikolycka. Och vi vill på detta sätt hedra och att vi tänker på deras familjer och anhöriga nämligen. Umeå IK har i och med detta instiftat en minnesfond. Och för att hedra de bortkomna så kommer denna fond att dela ut stipendier till olika idrottsmän och kvinnor och föreningar för goda idrottsliga insatser och även stötta om liknande saker inträffar igen. Bingolotto kommer att vara med och lägga en summa, samma summa som vi varje vecka avsätter till föreningsdraget, nämligen 50 000 lägger vi i denna fond som en start.
Om ni där hemma vill gå in och ge ett bidrag, så går ni in på vår hemsida www.tv4.se/bingolotto. Vi ska ta någon som vinner ur vår miljövinst. 100 000 kronor ska någon vinna som har satt på märket, miljömärket, och skickat in det till oss. Det gör denna veckan Agnete Jönsson ifrån Lund. Gratulerar till 100 000 kronor. Så drar vi en som ska vinna 40 000 kronors resa, en miljöresa. Vi tar det här denna gången. Vi kommer ner. Den var halv död, men det ordnar sig ändå. Ingjärd Johansson ifrån Mörarp. Gratulerar till dig. Och så här har vi det här, den här kylen som Stefan Edman var här och förklarade förra veckan. En sån A-klassad kyl, alltså jättebra ur miljösynpunkt. En sån ska vi låta ut också naturligtvis. Den är värd 15 000 och det vinner... Du. Johan Luck ifrån Huddinge, eller Jan Luck. Ja, Luck, Huddinge. Gratulerar till ett nytt kylskåp. Janne, rätt svar på barntävlingen var naturligtvis... Naturligtvis myror i brallan. Vi spelade ju signaturen till den här roliga historien. Just det. Och Jasmin Ekadal är 4 år och kommer från Kågeröd i Skåne. Det ska bli jättekul att träffa dig nästa vecka, Jasmin. Då ses vi här. Nu ska det bli jättekul för er andra. Nu börjar det nämligen dra ihop sig till silverbingo. Och ni vet hur ni vinner. Och ni vet var ni vinner. Det vet ni snart i alla fall, för det är detta. Med det lilla silvermönstret har du vunnit sportutrustning och sportmode för 1000 kronor. Följ löparbanorna så hittar du allt du behöver för att leva ett aktivt liv. Här finns allt inom sport och sportmode. Med det stora silvermönstret vinner du 5000 kronor. Här kan du köpa dricka, mat, biltvätt, biltillbehör och mycket annat. Så håll pennan i styr och lycka till! Kör vi igång. Här kommer första numret i silverbingot. Gustav, 39, 3, 9. Niklas, 22, 2, 2. Ivar, 16, 1, 6. Bertil, 9, en enkel 9. Bertil, 3, en enkel 3. Bertil, 8, en enkel 8. Sitter Sara och Nadja. Olof, 45, 4, 5. Niklas, 21, 2, 1. Olof, 44, 4, 4. Gustav, 37, 3, 7. Niklas, 23, 2, 3. Ivar, 13, 1, 3.
Bertil 2. En enkel tvåa. Bertil 7. En enkel sjua. Bertil 4. En enkel fyra. Bingo! Där blev det musik. Och där blev det bingo, rättare sagt, ska jag säga. Och musiken var ur tv-serien MASH. Och med musik ska det bli en grupp som har varit här och gästat oss otaliga gånger. En av Sveriges absolut populäraste dansband. Vi välkomnar med stora applåder Two Lives! Jag sitter så stilla i tankar, ser vågor som slår emot strand, och solstrålar söker sig sakta emot klipporna uppe i land. Vår kärlek blev stod i flammor, jag minns telefonens signal. När jag sitter här ensam i tankar, då blir mina minnen blott kvar. Nu minns jag varenda sommar, det känns som det vore igår. Vi såg så ljust på vår framtid, på förväntningar levde vi då. Vår vardag fyllde med glädje, nej, inga hinder vi såg. Om jag kunde för någon berätta, kanske någon förstod mig ändå. Visst fanns det dagar rätt gråa, men vi trivdes nog ändå rätt bra. Att saknaden nu blir till tårar, på fotot jag ser dig var dag. Den kärlek som alltid du gav mig, ditt hjärta av hemlighet är stort. Att glömma är inte så enkelt, det tar längre tid än man tror. Nu minns jag varenda sommar, den tid som vi fick, kära vän. Jag minns dig av hela mitt hjärta, det älskar jag länge än. De stunder vi fick av vår styrka, den glädjen vi gav åt varann, som sommarens blommor kan vissna, kan livet förändras i dag. Nu minns jag varenda sommar, det känns som det vore igår. Vi såg så ljust på vår framtid, på förväntningar levde vi då. De stunder vi fick av vår styrka, den glädjen vi gav åt varann, som sommarens blommor kan missa, kan livet förändras ibland. Som sommarens blommor kan visa, kan livet förändras ibland. Two Lives! Tack! Vad skönt att ha er här igen. Det är trevligt att ha er här igen. Tack så jättemycket.
Och det är faktiskt så här, alltså det är en annan grej som är ganska trevligt. Det är så att Torleif, du har namnsdag då, vet du det? Nej. Jo, det är Torleif-dagen idag. Så jag tycker alla i publiken, gå upp och krama Torleif. Oh, gärna. Ta allihop. Allihop, det kan hålla på ett par månader. Kör, står du kvar Torleif? Här kommer hela gänget. Så fortsätter vi med bilar här. Krama på Torleif, det blir en lång kväll för dig. Det är bara 600 kvar Torleif nu. Så ska det vara när man har namnsdag. Ska det firas. Vi kör en bil under tiden Torleif kramar om hela gänget här. En Volvo V40 som är värd 208 000 kronor. Serie och lottnummer ska du ha för att vinna den. 1036 i serien och lottnummer 33 748. Den lotten är såld i Malmö. Malmö. Då har vi någon som ringer till oss. Visst har vi det. Hallå? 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 Hej, vem är du? Hej. Hej. Är jag på nu? Jajamän, nu är det du. Ja. Vem är du? Jag sitter och lyssnar på länge. Jag har hört allt ifrån er. Men nu är det du, äntligen. Nu är det jag, äntligen. Vad heter du? Jag heter Håkan Minning. Hej, kommer du ifrån? Gävle. Gävle. Välkommen till oss, Håkan. Tack för det. Jag har en låda här till dig. Ja. Vilken vill du ha? Ja, jag tror att jag vill ha... Nummer 10. Nummer 10? Ja. Den ska du få, som precis din egen. Ja, precis. Här kommer den, Håkan. Okej. Håll i dig. Så gott som hemlagat. Piroger, kåldolmar, lasagne, pasta, enportionsrätter till ett värde av 3000 kronor. Okej. Dessutom, när du har lastat in allt i frysen så åker du förbi Västergötland och hälsar på familjen som fixar det. Och sen tar du vägen på en kulinarisk resa till Frankrike för två personer. Som är värd 15 000 kronor. Tackar dig. Grattis, Håkan. Tack för det. Hej då. Hej. Hej. Hur går det för Torleif? Går det bra, Torleif? Han har den bästa namnsdagen. Nu är det närmare 300 kvar. Vi fortsätter. Hallå? Hallå? Hej, vem är du? Jag heter Valle Gustafsson. Hej Valle, välkommen. Tack. Var finns du någonstans? Jag finns i Kisa. Kisa? Ja, just det. Just det. Ja. Och en låda ska du få? Nummer 6. Nummer 6. Det är lite spännande med här. Har du hängt med på lådorna idag? Ja. Så det är ju lite spännande om det ligger rätt grej här i. Ja. Håll i dig. Spännande. Vi kollar. Japp. Pumpen. Det var ju nästan rätt, vet du, för den är, där är jackpotten uppe i 275 000 kronor. Ja. Den jackpotten började på 50 000 en gång i forntiden och nu är den uppe i 275 000. Ja. Och det vill vi att du ska ta nu, röd, grön, orange eller blå? Röd. Röd tar du? Ja. Kollar vi den, så hoppas vi. Över 5, nu inga dumheter. Nej. Jo visst, den är över 5. Kom igen nu, ända upp idag. Nej. Där slutar den, Valle. Ja, tack så mycket. 15 000 kronor. Ja, tack. Och resa. Till Stockholm, två personer, en hel helg i Stockholm, VIP-gäster på den största travfesten som då är Elitloppet. Bor i centrala Stockholm, på kvällen ska ni på rea på Hamburg Börs. Ja. Gratulera. Tack. Hej då. Hej. Torleif kramas, men alltså vi fortsätter och kollar in vem som ur guldchansen får 15 000 kronor bensin med mera och den här resan till Solvalla. Berit Berggren som kommer ifrån Älvsjö. Gratulerar även till dig. Nästa vecka är pumpen uppe i 300 000 kronor. Det är mycket pengar i den alltså. Jag tror att alla har kramat Torleif klart.
Tackar vi, Tole. Har du inte fått krama mig? Jag kommer till dig. Jag kommer springande. Det här vill inte jag missa. Grattis! Grattis. Kommer det här in och sig om? Ja, exakt. Självklart. Vi ska gå till miljonmannen. Bara titta in där uppe. Se hur de har det. De sitter på restaurangen där uppe. Och där sitter nu Maria-Lisa. Nu är det alltså, vad kan det vara? 30 minuter kvar. Sen är hon miljonär. Hon sitter där på en trevlig middag och myser till det lite. Tänk, vi ska gå in och bara chocka henne lite. Hon är där någonstans. Sitter hon och äter nu? Tänk, det är inte alla som sitter och äter inför 1,6 miljoner människor. Det gäller att hålla grejerna rätt i munnen här. Vi går och fortsätter. Vi kommer tillbaka till Maria-Lisa snart. Vi har någon med oss på lådorna. Hallå? Ja, Leif Hildsagen. Hej Leif, välkommen. Tackar. Var kommer du ifrån? Ifrån Norrköping. Norrköping. Jag har en låda till dig. Ja, jag tror vi tar låda nummer 3. Nummer 3. Vad har du för intressen? Fritid? Ja, jag spelar golf. Det gör du? Är du bra? Ja, det tycker jag. Har du spelat länge? Vad har du för handikapp själv? Låda 3 sa du, ja. Ja, just det. Nej, jag är helt värdelös alltså. Jag har 33,3. Ja, men det är okej. Okay. Vad har du? Jag har 12. Hur länge har du spelat? I 6-7 år ungefär. Okej. Okay. Det är som jag. Ja. Jobbigt men sant. Leif, vi kollar 3. Ja, tack. Kanske kan bli en golfresa här nu då. Ja, det vore inte dumt. Vi kollar. Sängkläder. Kanon, bra. Sängkläder. Hade du det innan? Ja, vi har lite grann, men det är vad vi har. Du vinner från en ledande sängklädestillverkare i Värnamo. Du har vunnit sängkläder för 5 000 kronor. Ja, tack. Dessutom vinner du då en resa vart du vill, värd 10 000 kronor. Åh, oh, det låter underbart. Gratulerar. Tack så mycket. Grattis Leif, hej då. Tack, hej. Hej. Hallå? Hallå, ja. Hej, vem är du? Bertil Nilsson. Kommer du från Skåne? Ja, Teckomatorp. Teckomatorp, välkommen Bertil. Ja. Äntligen dags för din låda. Ja, det var på tiden. Det var på tiden det. Vilken vill du ha? Ja, vad ska vi ta? Nej, 7:an är inte ledig, nej. Nej, 7:an är inte ledig. Nej, då tar jag nummer 12. 12:an tar du? Ja. Och du har också följt med tidigare och sånt där? Ja, det har jag gjort. Då kollar vi Bertil, jag är nyfiken. Ja. Det är jag som väljer. Jag får välja vad jag vill. Jaha, det var, då får du välja något fint. Du Bertil, vad gillar du? Gillar du och vad gillar du? Ja, jag gillar ju det mesta, men inte resor precis. Det gör du inte. Nej, inte så. Ja, det går väl det också. Gillar du musik? Musik, ja. Det kan man väl säga. Kollade du på Melodifestivalen förra veckan? Ja, det gjorde jag. Är du intresserad av Melodifestivaler och slager och sånt där? Jag har en ganska bra vinst i så fall till dig. Ja, men det duger gott. Det tror jag duger. Då vinner du en CD med alla låtarna. Nej, jag bara ska. Ja, det var väl fint. Nej, du vinner en resa. Det blir faktiskt resa även om du inte vill ha det, Bertil. Ja. Det vinner en resa till Tallinn. Du ska se, alltså du ska gå på Melodifestivalen den 25 maj. Och du får ta med dig 3 stycken kompisar. Så ni ska åka 4 stycken. Ni ska se stora finalen. Riktigt sån VIP allting. Ni är in bakom. Ni får hälsa på Afrodite nästan i alla fall. Alltså ni får göra väldigt mycket. Det är en kanonresa. Ja. Det verkar inte dåligt. Nej, den är inte dum, Bertil. Nej, så vilken datum var det? 25 maj. 25 maj, ja. Tror jag. Ja, så nu skriver du in den almanackan direkt. Det gör jag, ja. Bra, gratulerar Bertil. Jag tackar så mycket. Hej då. Ja. Hej. Våra nästa lådgäst, vår sista lådgäst för ikväll, Torbjörn Norrblom ifrån Luleå. Hej. Ja. Välkommen. Har du, Torbjörn? Vad har vi kvar? 5 lådor. En av dem skulle sitta väldigt fint nu. Ja, alltså det är 8:an. Det är 8:an? Ja.
Uff, nu är det lite spännande. Håll tummarna alla här inne i studion nu. Nu öppnar jag. Resor. Vunnit resor. Rider du? Nej. Har du aldrig gjort? Väldigt länge sedan. Det ska bli nu igen nämligen. Du ska se Island från hästryggen. Du ska resa till Island med flyg, hotell i sommar. Ni ska göra intressanta utflykter och uppleva Island från hästryggen. Även om man inte är så duktig på att rida så har de folk med och selar och sånt där som spänner fast dig. Två personer ska göra detta. Värdet 15 000. Det är en kanonresa även det. Gratulerar. Tack, tack. Häromdagen gjorde han ett av världens längsta trestegshopp någonsin. Nästa vecka ser du Europamästaren Christian Olsson möta Lasse i utmaningen. Oj, oj, oj. Nästa vecka är det dags att sätta världsrekord för mig i tresteg. Och det blir tillsammans med Christian. Nu ska tre bli en. Det är nämligen dags för det. Kenneth, Lennart, Pia. En av er ska stå här senare som superchansvinnare. Nu avgörs det. Varsågod och börja, Kenneth. Nummer två. Nummer två. $35,000 börjar du med. Lennart? Ett. Ett. $50,000. Tre. Tre. $77,000 och en snälling. Andra öppningen, Kenneth. Nummer fyra. Nummer fyra. Ni går i ordning här. $35,000 ytterligare och en snälling till. Det gör att du är uppe i $70,000 nu. Lennart? Sex. Sex. Ytterligare $50,000 och det var också den sista snällingen som finns. $100,000 har du. Pia? $77,000. Till det ska du lägga? Åtta. Åtta. $61,000. Så sätt är du uppe i $138,000. Alla har var sin snälling. $100,000 har Lennart. Och Kenneth, $70,000. Det ska du bättra på nu. Ja, nummer nio. Nummer nio. Till 70 lägger vi ytterligare $50,000. Du går härifrån med $120,000 rikare. Tackar. Gratulerar till det. Lennart? Fem. Fem. Till 100,000 lägger vi då alltså ytterligare 100,000. Du är uppe i 200,000 och just nu är du kvällens vinnare. Men i en av de lådorna som finns kvar ligger mer. Nej, jag skiter. Du hoppar nu. Har vi sju kvar? Vi har sju och tio. Sju. $125,000. Du är kvällens superchansvinnare på $263,000. Pia Berglund från Sollentuna. Gratulerar. Gratulerar, Lanna. Gratulerar, Kenneth. Här kommer blommor och blader. Just det. Exakt samma resa som jag gav ut förut i Lasse Väljer ska vi faktiskt lotta ut nu. Det här är en riktigt, riktigt fin resa. Den kan ni vinna, ni som har följande slutsiffror. Ni ska ringa in till oss. Janne, drar du några slutsiffror? Du är bra på detta. Få träffa tjejerna Afrodite och vara med om hela denna cirkusen där. En sjua, Janne. Perfekt. Har du en till? Så tar vi en. Jag har inte en sjua till, har jag inte med. Nej. En tvåa. Nej, vi tar en till. Jaha, bara du bestämmer här nu eller? En åtta. Sju, två eller åtta. Ni som har någon av de tre, ni ringer in på oss, till oss på 0718 595 95. Och det är alltså en resa till Tallinn den 25 maj och få titta på Sveriges bidrag till Melodifestivalen, den stora Melodifestivalen. Ring nu, vi tar en liten kort paus. Vi syns om en liten stund igen.
Tredje avdelningen, tack så mycket. Välkomna tillbaks. Vi ska ropa direkt på Barbro Järpe som sitter i Vålberg. Hej Barbro. Hej. 25 maj sticker du ut i Tallinn. Ja. Med 3 stycken vänner. Jaha. Och ska få uppleva hela Melodifestivalen på plats. Jaha. Jag lovar, det blir en höjdarresa. Ja. Ja, det är bara att dra tag i 3 stycken kompisar nu. Ring ikväll direkt när du har lagt på med mig nu. Så ja. Ringer du runt till dem. Ja, har du så, det. Har du så kul. Ja. Hej då. Hej då. Hej. Guldbingo då? Är ni redo för guldbingot? Vi har 2 bingospel kvar idag, guldbingot och jackpotbingot. Men vi börjar med guldbingot. Detta är vad ni vinner på något av raderna eller mönstren. När alla nummer i guldraden har vunnit 1000 kronor smycken. Överraska och ge bort ett påskägg. Presenten finner hos en av Sveriges ledande kedjor. Med det övre guldmönstret fullt så har du vunnit 10 000 kronor bensin och biltillbehör. Med det undre guldmönstret så har du vunnit resor för 10 000 kronor. Men inte nog med det. Har du det mellersta guldmönstret ifyllt har du vunnit högsta bingovinsten på hela 25 000 kronor kontant. Varsågoda, guldbingot, första numret. Bertil, 5, en enkel femma. Sitter Pia. Snart ska vi spela, hon och jag. Gustav, 57, femma, sjua. Niklas, 32, trea, tvåa. Bertil, 8, en enkel, 8. Olof, 73, sjua, trea. Olof, 70, sjua, nolla. Ivar, 20, tvåa, nolla. Gustav, 48, 4, 8. Ivar, 19, 1, 9. Niklas, 33, 3, 3. Gustav, 46, 4, 6. Ivar, 23, 2, 3. Olof, 61, 6, 1. Bertil, 13, 1, 3. Niklas, 42, 4, 2. Gustav, 49, 4, 9. Bingo! Där blev det bingo. Återigen,
det var guldbingot det, men vi har ju ett kvar. Vi har ju jackpot-bingot lite senare. Nu ska det bli musik igen och ni ska faktiskt få bli först i världen med att höra den här låten. Den heter Only a Woman Like You och skivan heter exakt samma sak. Välkomna återigen tillbaks till scenen. Michael Bolton. Thank you so much. Thank you very much. Nice to meet you. Thanks for having me. Michael Bolton. Och efter detta en Volvo, en S80 på serie och lottnummer. 1043 är serien och lottnumret 59607. Uddevalla har fått en ny bil. Uddevalla är den sålt. Hallå? Ja. Hej, vem är du? Jag heter Gittan. Hej Gittan, kommer du ifrån? Stenungsund. Stenungsund, bra. Där vet jag några andra som är. Det är de... Det är någon på läktaren här som blir fullständigt vansinnig. Men jag vet att miljonmännen är där uppe någonstans i de faggorna. Du, nu har du fyra lådor kvar och en vet du vad den innehåller.
Vilken vill du ha? Fyra, säger någon sönerna här. Man ska alltid lita på sina söner. Ja, jag litar alltid på dem. Det är bra. Här kommer den, gitarren. Bil, hem och fritid. Ja. Sådana varor till ett värde av 10 000 kronor. Ja. Mycket. Och gitarren, om du hade haft 10 000, vart skulle du åka då? Förlåt? Om du hade haft 10 000 kronor, vart skulle du vilja åka då? Det vet jag inte. Då får du tänka på det. Jag ger dig 10 000 i alla fall. Så får du åka vart du vill. Ja, tack. Gratulerar. Tack. Hej då. Tack så mycket. Varsågod, hej. Åh, nu är det spännande idag alltså. Tre lådor kvar. Hallå, vem har vi med oss? Ja, hallå. Hej. Hej, Evin Elander heter jag, Västerhaninge. Hej, Evin. Välkommen till oss. Tackar så mycket. Har du hängt med hela kvällen? Jajamensan. Bra. 13, 15 eller 16? Ja, jag vill ha nummer 13. 13 tar du? Ja. Håll i dig, vi kollar. Ja, jag håller i mig. Kapital på banken ska du få. Ja. Yes. Det ska du få. Och nu gäller det. Okay. Vi kommer att fylla din plånbok. Vi fyller den med 10, 20 eller 30 000 kronor beroende på hur du nu väljer. Jag har en sån här check i innerfickan. Janne Sirk, våran kapellmästare, våran eminente kapellmästare, också en check. Och våran gitarrist Per Hovensjö är också eminent naturligtvis och har också pengar i plånboken. Vem väljer du av oss? Jan, Janne. Janne Sirk? Ja. Janne, tar du upp och visa vad du har? 10, 20 eller 30? 10 000. Okej. Janne, ge dig 10 000 kronor. Gratulerar, Evi. Tackar så mycket. Helt klart. Tack. Och bara visa att jag hade... Vad hade du, Per? 20. Du hade 20 000, då hade jag 30 000 exakt. Det stämmer. Där var den också. Ytterligare ett samtal. Två lådor kvar. Hallå. Hallå, ja. Hej, vem är du? Det är Siv. Hej, Siv. Hej, hej. Du, Siv. Ja. Du har hängt med också? Ja. 15 eller 16? Ja, ta 15. Oh, oh, oh. Är ni många där hemma, Siv? Nej. Det är bara du? Ja, och min man. Hur ser måken ut? Ja, rätt blek. Han är det. Vi öppnar 15. Mm. Färgfemman! Nu är du, Siv. Ja. Hur blek är han nu? Ja, han svimmar. Han svimmar? Nej, men jag. Du, Siv, välj nu. Nummer 3. Ja, bra. Den öppnar jag direkt. Nummer 3 väljer du och jag gratulerar dig till 1 000 000 kronor. Åh, vad gott, Siv, du. Ja. Det har jag väntat på. Det är som miljonen, den väntar man alltid på, det förstår jag mycket väl. Ja. Vi får fortsätta dessutom. Jaha. Vad är det? Allt utom... Vi tar 15 då. 15 tar vi? Mm. Ja, den gick ju bra. Det är ju inte kul. Vad är det som är? Är det bara rött där bakom idag? Du, det blir... jag ska inte säga, jag är inte så där jätteledsen, Siv. 1 000 000 kronor. Ja. Gratulerar. Ja, jag tackar så mycket. Då kan jag köpa en bil. Vad sa du? Då kan jag köpa en bil. Du kan köpa en 5-6 stycken faktiskt. Ja, just det. Gratulerar, hälsa maken. Det ska jag. Hej då. Ska du ha, hej. Det här är skönt. Tre luckor kommer att öppnas idag. Och alla tre är röda, tror jag. Maj Levin har vi med oss från Linköping. Du har vunnit lådchansen eller färgchansen tidigare ikväll. Hej Lasse. Hej Maj. Hej. Har du bil? Ja, fast det är rätt skruttig. Ja, det är den, ja. Det är den skruttig. Ja, men det är den inte länge till. Nej. Nej, för nu säger du till mig. 15. 15? Ja. Vad bra. Då har du en splitter ny Volvo V70. Tack. Istället. Gratulerar mig. Ja. Hej då. Hej. Det är så skönt. Alltså, det här, jag diggar det här färgchanserna. Alltså, man kommer in så har man inte vunnit dem på skraplotten. Och så kommer man in och så sitter man med en ny bil. Så ska det vara. Lådchansen har vi kvar. Nu har vi en låda kvar. Och det var tur för mitt blodtryck att vi inte var färgfemman på sista.
Lådchansen, Janne Sirk, du drar naturligtvis en siffra. Två stycken kan du till och med anstränga dig att dra. Två stycken. Ta två. Två kommer här. En trea. Yes, och en... En åtta. Tre eller åtta, 0-18, 596, 96 på den sista av våra lådor. Veckans specialare. Ikväll har du möjlighet att vinna en dag tillsammans med mig och mina hästar där jag ska försöka lära dig allt jag kan. Dessutom får du följa med till Jerez i Spanien i höst och titta på ryttarvien. Lycka till! Och den som ska vinna den här tillsammans med Malin Bergard ska ha 1070 i serienummer och 36 520 i lottnummer. Och då hoppas vi att någon i Fagersta nu är otroligt hästtokig, naturligtvis. Nästa vecka har du chansen att vinna en otroligt spännande resa till Amazonas djupa regnskogar. Där bor du i djungelhytta, vandrar i djungeln, fiskar piraya, paddlar kanot och dessutom bekantar du dig med urinvånarna. Det här blir en oförglömlig resa. Det är jag helt övertygad om att det blir. Det är veckans specialare nästa vecka. Nu ska vi gå över på en annan oförglömlig sak, i alla fall för Maria-Lisa Olsson. Hon sitter alltså på Stenungsbadens hotell. Där sitter hon, vid det bordet där. Och har ingen koll egentligen. Det enda hon vet är att det här företaget som då heter Bror Tornsjös mekaniska verkstad har bjudit dit henne. Och de ska titta på någon typ av film på den tvn som finns alldeles jämt henne. Jag tänkte att jag skulle försöka vara lite sån inspelad, förinspelad. Att jag har gjort en liten video för det här företaget. Ska vi se om vi kan få lite kontakt med den där uppe. Vi kan ta och försöka sätta på den tvn. Jag tror vi ska göra det nu. Hej, jag heter Lasse Kroner och jag har fått det här jobbet av Bror Tornsjös mekaniska verkstad och jag skulle vilja berätta lite om det här företaget. Det här företaget har under många år jobbat väldigt hårt och glatt och här kommer de in. Har vi någon som heter Anders och någon som heter Maria-Lisa där så kan ju ni nu höja handen. Maria-Lisa, kan du höja handen en gång? Kan du lyfta på handen en gång så jag ser dig? Maria-Lisa! Hör du mig? Hör du mig, Maria-Lisa? Skulle aldrig serverat alkohol där alltså. Maria-Lisa? Ja, det är inget... Hur mår du? Jag mår alldeles utmärkt. Jag tänkte, vi är direktsändning här från Göteborg. I ett program som heter Bingolotto. Och det är nämligen så här att du sitter där uppe i Stenungsund för att du ikväll har vunnit 1 000 000 kronor. Är du med? Maria-Lisa? Förstod du vad jag sa? Nej, för jag har inte rättat kupongen ännu. Nej. Nej, det har du inte gjort. Men du har skickat in till miljonmannen. Men det är en annan sak. Jo, men det har du vunnit. 1 000 000 kronor. Maria-Lisa Olsson ifrån Görlanda. Här kommer tårta och champagne och hela paketet. 1 000 000 kronor rikare är du. Gratulerar från oss här i Göteborg. Hej då, Maria-Lisa. Jag är inte riktigt hundra på att hon vet att det var riktigt, men det får de nog lösa sen där uppe. 1 000 000 kronor rikare. Nu har vi någon som ska bli en låda rikare. Eva Markström ifrån Skellefteå. Ja. Hej Eva. Hej. Nu får du välja. Vill du ha lådan eller vill du komma hit nästa vecka? Ja, men jag är bara tvungen att ta lådan för nästa lördag firar jag 50 år här så jag har ett stort fest. Det gör du. Den är jobbig att ställa in du. Ja, det går. Nej, jag förstår det Eva. Men det är något bra i lådan ändå så får du komma hit en annan gång. Ja, tack.
Det kan jag skicka upp två biljetter till dig för det, så kan du komma ner dit så kan du få det som 50-årspresent. Det skulle jag bli jätteglad för. Ja, men det fixar jag. Tack. Ta ditt nummer sen av dem i slussen. Här kommer 16. Smycken till 50-årsdagen. Ja, det var inte illa. Du kommer att bli smyckad till ett värde av 15 000 kronor. Ja. Tackar. Dessutom ska du få komponera ditt eget armband, ett sånt som syntes i bild där. Varfylla länkar med bokstäver, stjärntecken och andra motiv som passar bara till dig. Ja. Till ett värde av 1000 kronor. Gratulerar Gunilla och grattis i förskott på födelsedagen. Tack. Hej då. Nu ska vi se. Gunilla Wikström blir det som kommer hit från Gävle nästa vecka. Nu ska vi spela bingo jackpot. Nu är det dags att ta fram lotterna igen. Och då går det ju till så att ni plockar fram silverbrickan. Det är den vi spelar på, mittenbrickan, alltså silver. Och den ska vi då spela till full bricka. Får ni full bricka så vinner ni 400. Har ni en kvar så vinner ni 100 kronor. För att ytterligare klargöra detta så visar vi en liten film om det. Hur spelar vi då bingojackpotten? Jo, vi går tillbaka till silverbingobrickan och använder den för bingojackpottspelet. Vi spelar vidare och nu finns det två olika vinstchanser. Det gäller att ha full bricka eller en ifrån på den övre eller nedre spelbrickan. Får du full bricka vinner du 400 kronor. En ifrån ger en vinst på 100 kronor. Får du full bricka eller en ifrån har du också chansen att ringa in och vinna kontanta pengar. Hur mycket beror på hur stor jackpotten är. 1% av summan på jackpotten delas nämligen mellan den som har turen att komma fram på telefon och den förening som telefonören vill ska få den andra hälften av vinstsumman. Ja, varsågoda. Här är de numren som tidigare gick i silverbingot om ni lyckades missa något. Men det hoppas vi att ni inte har gjort. Vi kör igång. Här kommer första numret i vår jackpot. Niklas, 24, 2, 4. Olof, 42, 4, 2. Gustav, 32, 3, 2. Ivar, 17, 1, 7. Gustav, 33, 3, 3. Här sitter Maria-Lisa. Olof, 43, 4, 3. Olof, 46, 4, 6. Ivar, 11, 1, 1. Niklas, 28, 2, 8. Niklas, 25, 2, 5. Bertil, 10, 1, 0. Gustav, 35, 3, 5. Gustav, 34, 3, 4. Olof, 41, 4, 1. Olof, 47, 4, 7. Gustav, 31, 3, 1. Olof, 48, 4, 8.
Och 0718 575 75 kan ni ringa så snart ni får bingo. Och bingo är alltså en ifrån eller full bricka. Det är det vi spelar nu. När vi spelar ut de här 10,5 miljonerna. Vi kör igång ytterligare fler nummer. Ivar 14, 1, 4. Olof 49, 4, 9. Bertil 5, en enkel femma. Gustav 36, 3, 6. Ivar 20, 2, 0. Gustav 38, 3, 8. Niklas 29, 2, 9. Niklas 30, 3, 0. Bertil 1, en enkel etta. Niklas 27, 2, 7. Bingo! Där blev det bingo i bingojackpotten, vilket betyder att då 10,5 miljoner kronor spelades ut till er alla runt om i Sverige. Hoppas nu naturligtvis att ni vann. Vi har ett moment kvar, det är Pia och jag som ska spela Superchansen. Först så ska vi lotta ut nästa vecka vilka som kommer hit. ...1066 är första serien och 48 470. Hej då, fy fan. Det kör vi! 1050, förlåt mig, och 54 180. ...1052 och 21 643. Lotterna är sålda i Kumla, Höganäs och Västra Frölunda. Men det bryr vi oss inte om nu, för nu är det du och jag, Pia. Det är du och jag, hela vägen. Pia Berglund ifrån Sollentuna. Finns två stycken elakingar på hjulet och du har en snälling med dig upp. Ja. Vilken elaking vill du ta bort? Åttan eller tolvan? Vilken är bäst att ta bort då? Jag vet inte, det beror på vad som ligger bakom där. Jo, det är ju lite så. Kan ju ligga något fint där. Säger du? Jag vill ha hjälp av publiken. Vad ska du ta bort? 8 eller 12? 8 eller 12? 8. 8 blir det. Vi tar bort 8:an. Ska vi se om publiken har rätt? Vi frågar publiken. Ja. Där kommer 1 miljon fram. Och så får du ytterligare en livlina där då med han Jåken där. Mm-hmm. Så ser hjulet ut. 263 000 kronor är det värt om du kommer på ruta 12 där elakingen ligger. Men vi ska ha mer. Du stannar när du vill, Pia. Med vad? Rycker du den? Den röde. Ja, den röde. Ni där hemma ser vad som döljer sig bakom frågetecknen. Nej! Oj, fel håll. Får förändra hela studion här. Har jag stannat nu? Nu har du stannat här. Jag har bara sakta ner. 2-3 miljoners fält ligger. En elaking som är värd 236 000 kronor. Sopa förbi så. Den går förbi yes. Där. Den vill vi inte se. Kommer 2-3 miljoner. En frågetecken. Innan du tar den ska jag bara berätta hur det går till. Det är alltså, där finns, bakom den finns kvällens högsta vinst. Det kan också finnas, eller vi vet att det finns en stycken elaking bakom dem. Ja.
Du får öppna eller välja att snurra igen. Open up, huh? Öppna. Hon öppnar. Då ser ni där hemma vad detta är nu. Och nu ser vi det också. Jag ser ingenting. 18 är det vi ska öppna. 5 miljoner kronor! 5 miljoner kronor! Miljoner kronor blir alltså vinsten idag till Pia Berglund ifrån Sollentuna. Vilket betyder att vi lägger inte en krona i jackpotten idag. Den gick rätt ut till en ensam vinnare. Margareta Segerbring ifrån Stockholm. Du vinner alltså då 52 500 till dig själv. Och så 52 500 till en förening som du själv bestämmer. Eftersom vi inte lägger någonting i jackpotten så kan jag ju berätta lite om vad som komma skall nu framöver. Det är så här att vi ska nämligen förändra bingospelet igen. Vi ska gå upp till 75 stycken nummer igen och spela bingo som vi gjorde förut med vågrätt, lodrätt, diagonal, 4 kryss och ett helt sånt kryss. Det ska vi återgöra och de kommer den 23 mars, de förändringarna. Nästa vecka Sarah Connor kommer hit, Mendes kommer hit, Nanne Grönvall kommer hit, Nick Borgen kommer hit och jag är säker på att ni kommer också.